i kärnorna som är. Men det här är ingen kärna, så sen lite vi nu. Pappa. När ni hör denna låt kan ni lätt efteråt sjunga med i vår sång. Den är lika var gång. Om ni lär tralala vet ni hur den. Vi var på turné. Agneta Fältskog, Marianne Kock, Bertil Bertilsson, Sten och Stenlis och Nils Mens orkestrar. I 3 veckor reste vi runt i Skandinavien. Efter 2 hektiska repetitionsdagar var vi på väg mot premiären. Vi började i Skellefteå. Ja, det är enkelt, gör så här. La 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 la. Ibland var vi tvungna att göra ett uppehåll för tankning och för att sträcka lite på benen. Då smakade det gott med en kopp kaffe. Språk som sången lär. Åh, oh, det är enkelt, gör så här. La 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 la. La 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 la. Ja, sång med oss. Oh, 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 oh. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. Ibland var stämningen nästan pinsamt hög, som ni hör här. Hallå Marianne, hör på mig, varenda kar är så. Det gäller att hålla ordning på räkenskaperna också. Stora som små. Marianne tycker att kaffe och en mazarina 2,75 är värt att notera. Per har också siffror värda att notera. Ska vi se. Debet är en stycke flygmotor av 44 656 riksdaler. Försenad leverans, driftstopp 12 650 kronor plus landningsavgifter. Plus bensinutgifter 2 666 kronor. Jag sa hallå Marianne, hör på mig, varenda kar är så förtjust i dig. Men jag Marianne, jag älskar dig. Så hallå Marianne, kom till mig. Oh!
Jag ser din bild framför mig här, och var jag går och var jag är, så drömmer jag om dig, åh Marianne. Du är perfekt från topp till tå, med lingult hår och ögonblå. Du lämnar aldrig hjärtat någon ro, så säg hallå Marianne. Hör på mig, varenda kar är så förtjust i dig. Även jag, Marianne, jag älskar dig. Så hallå Marianne, kom till mig. Så hallå Marianne, kom till mig. Så hallå Marianne, kom till mig. Hur långt är kvar? 76 kilometer till Umeå. Vad är det som hänt med Anna-Greta? Minuterna före entré. Vi inspekterar scenen. Alla detaljer går igenom en sista gång. En lätt nervositet gör sig påmind. Kort sagt, det är premiärstämning. När hon kommer alla börja pissa. Hon talar inte med en själ. Alla undrar av vilket skäl. Om man frågar ger hon svar med att stillsamt le. Hennes blick är långt ifrån klar, det kan vi alla se. Tänk om alla nu ändå fick veta vad det är som hänt med Anna-Greta. Hennes förklaring kanske är att hon helt enkelt blivit kär. Veta vad det är som hänt med Anna-Greta. Hennes förklaring kanske är att hon helt enkelt blivit kär. Blir man det? Jag får vi snart sen när bussen och pappa. Jag vet inte det. Måste väl vara dina? Är det jag som är då? Är det jag? Ska du inte en konstnär i arbetet? Vi går hem på det här. Nej. Thank you. Nej! Det var inte bra. Det var bra. Pass, jag tror du. Pass. Nej då. Här är jag. Är det jag? Ja, det är just det. Ja. Thank you. Du har ju den färgen du. Mm. Där satt den! Ja! Så där ja, det börjar bli bra det här. Va? Har ni fyra? Tre? Är du? Eller var du nervös då? Hon kallar oss The Brains faktiskt. Vad är detta? Alltså, inte ett enda... 9-0 va? Inte... 9-0 ja. Inte ett enda... 9 plus 9 gör 18. 18-0 sammanlagt.
Vi går ut snart. Ja, de är väl här snart. Vi kanske ska sluta spelet. Ja, men vi borde ju åtminstone ha gått hem två. Tango kan vi ge dem och spa du, va? Alltså, det är så det går till, va? Jag missade det sista där. Han tog hem alla lir, va? Javi Juva, regnet stilar ner. Javi Juva, bara regn jag ser. Nu jag står och minns den tiden då du min kärlek vann. Och varje dag var fylld av sol tills du gick och solen så försvann. Nu är jag så ensam men kärleken finns kvar. Jag vet jag aldrig glömmer dig och det som en gång var. Och det känns så svårt för mig att vara här och ensam utan dig. Och det känns så svårt för mig min vän, så här i regnet utan dig. Javi Chua, regnet stilar ner. Javi Chua, bara regn jag ser. Trot eller inte, varje morgon störtade sig dessa oförvägna gossar ut i naturen för en stunds fysikaliska övningar. Jag står och minns den tiden då du min kärlek vann. Och varje dag var fylld av sol tills du gick och solen så försvann. Nu är jag så ensam men kärleken finns kvar. Jag vet jag aldrig glömmer dig och det som en gång var. Och det känns så svårt för mig att vara här och ensam utan dig. Och det känns så svårt för mig min vän, så här i regnet utan dig. Javi Chua, regnet stilar ner. Javi, Javi, Javi Chua, bara regn jag ser. Javi Chua, regnet stilar ner. Javi Chua. Marianne älskar matlagning. Hon smet alltid ut till kocken i köket för att få lite nya tips. Bäva månde Gösta, hennes man, när hon kommer hem med det här receptet. Vad ska det här bli? Det ska bli en gratängsås. Vi ska ha gratinera kött. Hej, vad är det här? Skysås. En brun sås som vi ska ha. Vi slår över köttet när vi serverar det. Ta slut. Kom snart igen.
Mellan varje vers, va? Där på mitt i verserna, alltså. Så mellan. Leonardi! Kom hit. Kom hit. Spela gitarr snabbt. Ta ett, vi ser. Bra, vad är det då? Vänta, vi ser. Spela den här ingen. Och så tar du ett C-maj, exempelvis. Nej, F-maj. Får vi se. Du ska inte ha så där så att det blir så här. Nej, ta lite försiktigt. Det är för hårt. Smyg in liksom. Så. Vad ska vara som bossa nova? Det ska vara sån här åttondelar, vet du. Fan, för själva låten. Jag tittar till höger, och jag tittar till vänster, och ser samma flicka på båda sidor stå. Jag vill inte skiljas från någon utav dem, men frågar mig ofta så här, hur ska det gå? För de är tvillingar lika som bär. Ja, de är tvillingar lika som bär. Så inte undra på att jag i dem båda är kär. Ja, de är tvillingar, tvillingar lika som bär. Oh. Det börjar i lördags. Det börjar i lördags. På dansen i parken. När båda bjöd upp mig till kvällens sista dans. Vad skulle jag göra? Vad skulle han göra? Vem skulle jag nu välja? Vem skulle han nu välja? La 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 la. På turné får man jobba på många olika slags scener, i konserthus, i ishallar, på restaurangscener eller som här, i ett litet skåp på väggen. Bättre sent än aldrig, det är alltså dags att bege sig över till en affär.
6,80. Oj. Min farbror Jonathan, han är en riktig man. Han tjusar flickorna och gör något olala som ingen annan kan. Min farbror Jonathan, här har ni tidens man. Om ni får honom se så ska ni bara le mot den gamle man. Han kommer ibland med käppen i hand. Att han är en snobb, det ser man. Han är 72, han har inget hår. Och tänder, det har han inga. När tjejerna ser att han går och ler, då skakar de först på huvudet. Men efter en stund, de vänder sig om. Oj, oj, vilken gullig gubbe. Min farbror Jonathan, han är en riktig man. Han tjusar flickorna och gör något olala som ingen annan kan. Min farbror Jonathan, här har ni tidens man. Om ni får honom se så ska ni bara le mot den gamle man. Jag minns en idag, en gång när han sa, om jag skulle ta och fria till bruden jag såg på stranden igår. Jag tror att hon heter Pia. Jag skrattade och sa, nej skäms gamle kar, hon vill inte ha någon gubbe. Då log han och sa, men mig vill hon ha, för jag är en riktig snubbe. Min farbror Jonathan, han är en riktig man. Han tjusar flickorna och gör något olala som ingen annan kan. Bära är inte rolig bara på scenen. Han är en outtröttlig underhållare för hela turnégänget. Anna-Greta Persson, jag sätter mig på stolen bredvid er. Och under tiden som jag gör det så tänker ni på vilken skiva ni vill lyssna till. Vad kan det bli då? Ja, jag skulle ju gärna vilja höra Sten och Stanley faktiskt. Det skulle jag mycket gärna vilja. Det är lite lokalpatrioter här och där i landet. Söderhamn var det likadant. Ja, men det är väl trevligt. Jag och Manfred har inte sjungit in den. Annars skulle det gå bra. Jag sitter här nu och försöker få er fram. Jag har Malmsjö, men det lär inte gå tydligen här. Men ni ska på, vad är det som pinglar då? Ja, det är faktiskt, jag pinglar, ja. Det är mitt armband här, det sitter här. Det fick jag av min man i födelsedag förra året. Jag ska passa på att hälsa till honom förresten. Han arbetar just på en annan fabrik här borta. Jag hoppas vi ses ikväll. Tre skivor på en gång.
Ibland höjs starka röster för att vi ska stanna och ta en rökpaus. Herrarna till vänster och damerna till höger. Helsingborg hade vi några timmar på oss innan vi skulle börja. Nilsmen var redan i full fart med att repetera. We'll be right back.
följa med i min blommiga ballong. Kom, visst vill du det, kom följ med mig på en gång. Vi kan driva kring bland stjärnorna, blott du och jag, och ha det bra. Grön i min blommiga ballong. Vi kan sjunga när vi svävar fram, blott du och jag, och ha det bra. Skymningsljus och hittar stjärnor som visar vägen. Och när du finner då att du älskar mig, i molnen kan vi klä oss när inte någon kan se oss. Kärleken finns här i min blommiga ballong. Upp i himlen där, i min blommiga ballong. Om du tar min hand så flyger vi bort, du och jag, och har det bra. Så direkt efter sista föreställningen in i bussen. Vi har en lång resa framför oss. Vi ska till Norge. Tönsberg nästa.